Det går inte. Det går inte. Tänk vad lätt det är att ha det som första tanke så fort man hör något nytt eller så fort man hör något som funkar hos någon annan. Så tänker man, ja, det kan ju fungera där, men det skulle ju aldrig fungera hos oss. För vi har ju så speciella förutsättningar som ingen annan har. Det här är någonting som jag har tänkt på väldigt, väldigt mycket. Och framförallt sen vi träffade Alan Williams för ungefär 2 år sedan på någonting som heter betesutbytet uppe hos Maria och Thomas Torstein. Då kom alltså Alan Williams dit ifrån USA och han är en expert på regenerativt lantbruk och jobbar i en organisation som heter Understanding Ag. Och vi hade ju hört mycket av honom på YouTube framförallt. Men det som verkligen gjorde intryck på mig då när vi träffade honom i verkliga livet, det var att det första han sa, det var att ni får jättegärna ställa hur mycket frågor ni vill, men en sak får ni inte säga under de här dagarna som jag är här. Och det är, det där låter ju bra, men det skulle aldrig funka hos oss. Tänk så många gånger som vi här har sagt till varandra att ja, det är ju lätt för dem att göra på det viset, för de har ju så stora vidsträckta fält. Men vi med våra små tegar på bara 0,7 hektar, som är vår största åker, det är den jag står på nu, vi kan ju aldrig göra på det viset. Det är så lätt att bara avfärda en metod eller ett sätt att göra en sak på helt och hållet, istället för att fundera på, kan jag bara tweaka lite grann? Kan jag bara ändra på det något litet? Så kanske det funkar. Och då kan man en hel värld öppna sig av saker som man kan göra för att förbättra sina marker till exempel. Eller tjäna lite mer pengar på det man gör så att det är någonting som man kan leva på. När vi var där på den här träffen med Alan så berättade han om hur bra effekt det kan ha på mikrolivet att få en riktig kick igång. Om man tar och släpper in riktigt många djur i en liten folla under en kort stund när gräset är ganska långt. Så att de trampar ner mycket gräs och de skiter och de äter en del och genom detta så får mikrolivet en riktig skjuts. Och då var jag så sugen på att säga till Alan att ja, det där kan ju funka för någon annan. Men vi som har highland, som har stora horn och som har så mycket integritet mot de andra och vill hålla stort avstånd till de andra på grund av det. Det skulle ju inte funka hos oss. Men jag höll tyst. Och sen har jag funderat på det där. Det kanske visst skulle kunna funka. Vi kanske kan ta våra kvigor som tycker om att gå tätt ihop de flesta. Vi kan välja ut de djuren som vi vet inte har något emot att gå riktigt tätt ihop. Och så kan vi testa en sån här grej och få en riktigt bra effekt på en liten bit av marken. Inte bara avfärda det på en gång och säga att nej, det där skulle ju aldrig funka. Här på säggplöjningen som jag står nu, det är en av våra mossmarker som mina förfäder odlade upp, dikade ut och började odla på. Och sen har vi kunnat se hur det har degraderat, hur det har blivit blötare marker. Veketågen har kommit in som ett brev på posten. Och runt veketåg så finns det så otroligt många sanningar och väldigt många tvärsäkra råd om vad man måste göra för att få bort den. Det vi fick höra nästan på en gång, det var ni måste plöja. Plöja och så. Det är nästan liksom universalmedlet om du har ogräs eller om vallen inte ger vad du tycker att den ska ge. Plöja, gödsla, kalka, så. Vi har testat att plöja här. Vi har testat att så om den. Och veketågen kommer tillbaka. Vi har testat att putsa. Vi har skördat hö här och struntat i att det är veketåg. Ja, funkar ju.
Men det blir ganska mycket strö om man säger så. Och på mossmarker så får man ju ofta höra tvärsäkert vad man kan och inte kan göra också. I Solskensfarmarna så är vi med i utegångsprogrammet. Så djuren är ute året om. De använder skogen eller kullar som vindskydd. Och får ju då också maten utomhus. Och våran spontana tanke när vi satte igång med Solskensfarmarna, det var att i Sundhult kommer vi ju inte kunna ha djuren på vintern. För vi har ju så blöta marker. Så vi kommer få ha djuren på andra marker på vintern. Efterhand som åren har gått så har vi insett att det där är ju inte någon sanning. De flesta åren så kanske vi inte har någon tjäle. Men vissa år så har vi ju en veckas tjäle. Andra år, med tjälar, då är det tjäle i 3 månader. Och med de klimatförändringarna som har varit så är det ju ännu mera så att man inte kan säga från år till år hur just den här vintern kommer bli. Utan det man behöver göra, det är att anpassa sig till hur det är just här och nu. Balbetning är någonting som vi har märkt är en jättebra metod här hos oss för väldigt mycket. För att öka mullhalten i jorden, för att få bort oönskad växtlighet och för att gynna annan växtlighet. Och dessutom så funkar det väldigt bra rent arbetsmässigt. Det funkar alltså så att vi ställer ut balar på en åker, sätter stängsel så vi bara öppnar 1 eller 2 åt gången och sen flyttar vi stängslet efterhand som djuren äter upp dem. Då blir det en väldigt intensiv bearbetning av marken just där de har ätit balarna. Och beroende på hur vädret är just då så blir det olika mycket spill. Är det blötare väderlek, då blir det mera spill. Och är det torrt och hårt så blir det mindre spill. Och det ena behöver inte vara bättre än det andra. Ofta vill vi ha spill eftersom vi använder balbetningen som en metod att förbättra marken. Och just det där som kallas för spill, det blir ju gödning för marken. Och när det gäller just mossmarker kan man se till att utnyttja den där lilla perioden som det är tjäle. Eller långa perioden som det kanske är en annan vinter. Och se till att balbeta, om det så bara är en enda bal det året. Så ger det effekt alltså. Här på den här åkern så har det varit fullkomligt jämnt med veketåg här. Och nu kan vi se ett stråk och se exakt var vi har haft balarna när vi har betat här. Man kan se exakt kanten där vi har haft balarna och inte. Och vi har haft 2 stycken vintrar som vi har haft många balar utsatta här. För det råkade bli 2 år på raken som det blev tjäle i flera veckor. Och då kunde vi utnyttja just den tiden. Året därefter, men då var det inte att tänka på. Förra sommaren så kunde vi inte ens köra ut här med maskiner. Vi kunde inte köra hit äggmobilen. Det var så fruktansvärt blött. Så det var inte att tänka på. Medan ett annat år så blir det totalt torrt. Och då kanske vi kan göra någonting på sommaren som vi inte har testat annars. Så det här är ett så otroligt bra exempel för oss själva på hur det kan bli om man bara inte tänker det går inte som allra första spontana tanke. Utan istället fundera på kanske kan gå någon dag det här året att göra på det viset. Inom regenerativt lantbruk och holistic management som man ofta jobbar med då, så ska man utgå från sin egen kontext, sitt sammanhang.
och anpassa vad man gör ut efter vad som passar ens egna marker, ens egen situation i livet och så vidare. Men det jag har märkt, det är att jag gärna kanske använder det som en ursäkt för att inte testa grejerna fullt ut. Det blir ett sätt att säga det där, det går inte. Det går inte att göra så här. Eller det passar inte min kontext. Jag gör så här istället. Och jag kanske inte gör det fullt ut. Och får inte de där positiva effekterna som man skulle kunna få om man vågade gå hela vägen. Så det är lite svårt det där, tycker jag, att förhålla sig till. Dels att verkligen ta hänsyn till saker och ting och se till helheten och ens egen livssituation och marker. Och samtidigt inte begränsa sig och ta det som en ursäkt för att inte göra vissa grejer. Eller testa saker som skulle kunna funkat hos oss om vi bara vågade. Som jag sa i början så var det den där träffen med Alan Williams som fick mig att försöka tänka på ett annat sätt och inte bara tänka, nej, det kommer inte funka här. Men han sa ju så mycket mer på den där träffen också. Så Christian, han skrev ett helt blogginlägg om betesutbytet som vi var på. Och då var det bara en dag som vi var där. Jag tror att det är dags att jag läser det där blogginlägget igen. Och det kan du också göra. Vi tar och länkar till blogginlägget i beskrivningen av videon. Och medan du läser det så tar jag och går vidare och hittar på några nya saker här på gården som jag kanske inte trodde tidigare att man kunde göra. Hej hej!